Välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Hammarby karriärläge, vägen till SM-guld. Och idag så sitter jag här i live på twitch.tv/myfblood. Och det är första gången jag någonsin spelar in en sån här live-inspelning av Hammarby karriärläge. Och idag är det dags för avsnitt nummer 13. Jag kommer spela en match i detta avsnittet. Därefter kommer ytterligare en match som jag kommer spela in idag. Men den kommer ut på kanalen om några dagar i avsnitt nummer 14. Men som alltid, hade vi kunnat få över 30 likes på denna videon hade det varit riktigt uppskattat. Och vi drar in i dagens första match som är mot Falkenberg. Vi tar en titt på truppen först. Och här har vi den. Vi har Roniel på vänstytten. Riktigt bra spelare fick han som spelartips från kommentarsfältet i de tidigaste avsnitten på kanalen. Sen har jag Khalili, Andersson, Kennedy, Olsson, Johan Persson. Så... Yes, de gamla vanliga försvararna och Darlov i mål. Riktigt grym målvakt. Så vi drar in i dagens första match mot Falkenberg och hoppas kunna ta 3 poäng. Som sagt, efter 13 omgångar så ligger jag etta med Hammarby på 27 poäng. Samma poäng som Elfsborg. Så hoppas vi kan hålla i den här serieledningen i detta avsnittet. Men som sagt, det blir en match i detta avsnittet. Avsnitt nummer 13 som sagt. Vi kör gröna och Falkenberg får vara gula idag. Som sagt, som ni ser så kör jag på världsklass 5 minuter. Jag ska däremot ändra så det inte snöar i matchen. Vi kör klart väder, som ni ser, världsklass 5 minuter. Nu kör vi Hammarby. Vi ska försvara plats nummer 1 i Allsvenskan. Innan vi denna matchen så ligger vi på 30 poäng och försvarar vår ledning i Allsvenskan. Vilket hade varit det ultimata. Så vi drar in i dagens första match mot Falkenberg. Kom igen Hammarby, nu tar vi detta. Vi lirar alltså på hemmaplan på Forest Park Stadium mot Falkenberg. Kom igen nu Hammarby. Roniel, du ska fixa ett mål idag. Det var 3 veckor sedan förra avsnittet kom upp på YouTube. Så nu är det äntligen dags igen. Jag är riktigt taggad. Hoppas vi kan ta 3 poäng i dagens första match. Det krävs alltså förmodligen en vinst i denna matchen för att hålla oss kvar i serieledning. Vi ligger på 27 poäng, samma som Elfsborg. Men en vinst i dagens avsnitt kan betyda en ökad serieledning eller en försvarad serieledning. Så vi hoppas på 3 poäng i denna match. Det är riktigt svårt på världsklass, men som sagt, vi leder Allsvenskan efter 12 avsnitt. Vi ska nu klara av att hålla i detta. Kör Roniel då. Kom igen Roniel. Ah, den är vi kommer igenom hela vägen. Ah, nej, shit. Kristoffer Olsson, vilken miss. Helt fri i mitten, han skjuter utanför. Härligt att det är bra med dig, nej Dossi. Vi går in i ställningen 0-0 mot Falkenberg i halvtid. Som sagt, vi leder på världsklass, det är riktigt bra motstånd. Det som är segt när man kör offline är att de timewastar från matchens start. Bort med den. Uff, vilket skott. Vilket skott. Skälig räddning Darlov. Hitta in till Khalili. Ja, den nära passen går fram till Khalili. Riktigt bra försök. Kom igen Khalili. Finessa in den i bortre. Jajamän, vi trycker dit 1-0 i 87:e minuten. Hype i chatten, 1-0. Kan vi ta med oss 3 poäng från den här matchen? Det hade varit riktigt nice. Khalili lyckas ta sig igenom i straffområdet. Riktigt snyggt. Och finessa in den i bortre. Fy fan vad nice. 1-0. 3 poäng hem till Hammarby. Riktigt nice. Vi har tryckt på den här hela matchen. Äntligen sätter vi dit den i 87:e. Och där blåser domaren av. Vi tar hem matchen med 1-0 mot Falkenberg. Efter en riktigt jämn match. Han timewastade typ hela matchen. Som sagt, det är offline på världsklass, Hammarby karriärläge. Men vi tar hem 3 poäng hem till Hammarby. Vi hade bara ett skott och det var på mål. Och det gick in i mål med Khalili. Och han blir väl man of the match också. Han hade blivit Darlov med 8,2. Han hade 5 räddningar i dagens första match. Tar vi en titt i tabellen så ser vi då som sagt. Hammarby på första plats, 30 poäng efter 14 omgångar. Elfsborg vann också sin match, de ligger också på 30 poäng. Så det var riktigt viktigt att vi vann och fick in skottet där med Khalili i 87:e minuten. Det kommer vara allt för avsnitt nummer 13 av Hammarby karriärläge, vägen till SM-guld. Riktigt nice att vi fortfarande fixar 3 poäng hem till klubben. Och vi fortsätter vår resa mot SM-guldet. Men tills nästa video så får ni ha det riktigt bra. Jag kommer tillbaka med avsnitt nummer 14 där jag spelar dagens andra match för er. Så missa inte det, 30 likes. Tills nästa gång, ha det bäst. Tjena.